Det är dags för semifinal i SCL och vi måste passa på och be om ursäkt här lite. Vi har haft lite tekniskt strul så att vi kommer inte ta och gå igenom lagen så mycket här emellan, eller inför den första matchen. Vi kommer ta det lite senare längre in i sändningen. Och med mig har jag Peter Novara aka Flacken. Vad har du för tankar inför den här semifinalen? Det kommer bli jämnt, precis som det brukar vara. Jag tror kanske lite på Färjestad, men det är nog bara för att jag läser siffror och de säger Färjestad. Men ja, vi får se. Björklöven är inte dåliga. Ja, jag får ju säga då att Färjestad är favoriter, men det är någonting som Björklöven faktiskt gillar att Färjestad är, för att jag har lite kontakt med Björklövens spelare här och man gillar ju underdog-positionen. Och det vi ska säga var ju att man lyckades slå ut Malmö med 3-1 matcher i kvartsfinalen, och där så hade man ju underdog-rollen. Och här ser vi head-to-head lite statistik här, och någonting som sticker ut är ju framförallt att Färjestad har gjort betydligt mycket mer mål än Björklöven i slutspelet. Ja, men det är ju faktiskt det. Jag tror det är Pappin som är ledare i Björklöven där med, vad gjorde han? 8 mål. Medan Antoniomannen, ja, i och för sig bara 7 mål. Kan ju ha varit att Eken kanske gjorde fler mål, men var bara 2 nu i slutspelet. Så att, siffror är siffror, och det kommer fortfarande se, tror jag, 2 jämna lag. Lite nervöst i början, för de här 2 lagen vill så mycket. Och speciellt Färjestad då, som är SHL-vinnare, och de vill nog inte bara luta sig mot det där, utan de vill ha en ny titel. Och här har vi lagens laguppställningar, och vi börjar med Björklöven. Man ställer upp enligt följande: Kalmanius i mål, Jansu vänsterback, Gudinge högerback, Pappen vänsterforward, Byström center och Johansson 37. Och det är ju så att de har rullat lite på positioner. Byström har varit en del back och Gudinge har varit center. Och det är ju faktiskt så att Byström spelar som center i sitt klubblag som han spelar i ESL. Han spelar i Purification. Och därav så kanske han känner sig lite mer trygg i den rollen, även om han har gjort det bra som back också. Och vi hoppar över på Färjestad. Vi kommer hoppa in i match alldeles strax, men de startar med McLeod i mål, Sebbe Larsen vänsterback, Edholmen högerback, Eken vänsterforward, Zovi center och Antonio Mannen högerforward. Inga konstigheter där med Färjestads line-up. Och nu hoppar vi in i match direkt här. Ja, nu hoppas vi på 5 matcher, eller? Ja, bra matcher vill jag säga i alla fall där. Och här ska vi hoppa in i matchen nummer 1, om ni undrar varför jag var lite tveksam där. För att jag ska upp tidigt och jobba imorgon, så jag vet inte om jag vill ha en match som går till bästa 5. Där är matchen igång, och det är Björklöven som får börja med pucken. Gudinge, Lukas Gudinge, gotlänningen. Där har vi matchens första avblåsningen offside direkt. Ja, ska bli intressant att se hur McSavid spelar, för han har väl varit lite sådär tycker jag i slutspelet. Karlsson har faktiskt varit bättre. Ja, det är så att man har ju haft Adam Karlsson som du säger där. Adam Karlsson stod ju mot Sunne, men Färjestad hade inga problem att avfärda dem med 3-0 i matchen. Man har inte förlorat en enda match i slutspelet, Färjestad. Första sidan är Färjestad mot sjätte sidan Björklöven här då för Färjestad. Eken med pucken. Vi var inne på det lite tidigare. Eken och Antonio Mannen har gjort mycket poäng. Det är ettan och tvåan i poängligan. Ante 25 poäng, Eken 24 poäng. Sen har man också båda backarna i laget har presterat mycket här då. Gör det bra, men får inte till sista passningen där. Jans, en otroligt rutinerad spelare som har varit med sedan ECL 1. Han har ju bland annat spelat i Age Reds och Carlsberg bland annat. Ja, lite trevande hockey fram och tillbaka, en farlig målchans, men ingenting så där riktigt, inget lag visar upp sig riktigt ännu. Han har också spelat i Philadelphia Jans, alltså där som senare mera blev Frölunda. Här då för Björklöven, man tappar pucken och Färjestad kan ställa om. Edholmen skjuter, den där fastnar på Byström. Fint kombinerat av Björklöven, Pappen är med pucken. Johansson försöker hitta Byström, istället så är det Färjestad som kan gå till anfall. Eken med pucken, Sebbe fyller på, har en jättefin räddning av Kalmanius. Målchansen nummer 1 blev Färjestads.
Otroligt fin räddning det här då. Han får inte till avslutet där. Johansson. Följer ganska mycket fram och tillbaka här. Högt tempo. Färjestad kan lugna ner genom Sebbe Larsen med sin otroliga puckskicklighet. Halva första perioden spelad, en riktigt det målchans och den där slagsomspassningen är riktigt bra. Och det är friläge, men Kalmanius räddar avslut från Eken. Vilken benparad. Istället så är det ett jätteläge och Maxevitt får bjuda på en fin räddning han med. Det är Byström som har läget och vilka chanser vi har fått se här. Konstigt att det står 0-0 i det här läget med den där typen av chanser. Ja, det är väl målvakterna Maxevitt och Kalmanius som har gjort två riktiga otroliga benparader och det är därför det står 0-0 fortfarande. Vi ser det, och två fina räddningar utav Kalmanius och en väldigt fin utav Maxevitt här då. Björklund kan inte ta sig ut ur egen zon. Istället så är det Färjestad som trillar lite puck. Sebbe Larsen får inte tag i den där. Istället så är det Pappen. Pappen har med sig Byström i mitten. Fin vändning. Försöker på en svåpassning och Ante kan bryta den, men sen så får man inte fram den där passningen och man kan börja om. Byström till Johansson, hem på Gudinge, backskott Jansson. Pappen. Någonting som är intressant kring Björklövens statistik är att man har ju vunnit 6 matcher i slutspelet och 5 utav dem har man vunnit i förlängning och 4 utav de 5 förlängningsmatcherna har man vunnit med 2-1. Ja. Ja, de har fått kämpa. Inga nerver på gubbarna i Björklöven. Får se om det gäller även idag. Byström, nära att han får tag i returen när Johansson, 1,5 minut kvar utav första. Färjestad går till anfall. Mycket bra läst där utav Pappen som förhindrar och komma in i zon där. Tove, och där har vi 1-0! Det är Ante som gör målet! Med bara 4 sekunder kvar utav den första perioden och vi får säga att det är välförtjänt. Färjestad är ju det laget som har skapat mest. Ja, men det är det och jag tror att Björklöven kände sig att ja, men perioden är slut. Och jag vet inte, de släppte hela blåa linjen och pang sa det bara. Så kunde det 62-an Ante få fri lejd. Antes 8:e mål i slutspelet. Fint förarbete där utav Zovi. Checken Adam Mensik. Assist också till Eken här. Då ska man skapa en sista målchans. Det gör man inte. Spelmässigt övertag för Färjestad. Även mer målchanser. Men Björklöven har ju inte saknat chanser. Det var ju framförallt Byström som hade en jättebra chans. Men Maxevitt kunde stå för en väldigt fin räddning. Ja, nej, men målchansen har ju funnits. Det har inte varit så här jättevassa direkt. Men det som du säger, Färjestad har ändå hållit lite taktpinnen. Så att det är inte helt orättvist där. Och bara för er som är, eller jag kan säga det till nytillkomna tittare, vi är lite efter schemat här. Vi hade lite tekniskt strul så vi kommer att försöka rulla på så gott det går här. Och vi kan ju säga att i den andra semifinalen så är det Örebro som möter Leksand. Och det är ju bara att se till att ha notiser på Sportsgamer på sociala medier för att ha koll på när den spelar. Jag har ingen information om exakt när den matchserien drar igång. Jag vet att Leksand spelar ikväll i ECL, i eliten där. Leksand som har startat väldigt bra i ECL lite. Björklöven får börja om i egen zon, Guding är det. Jansson tappar den. Björklöven kan ändå behålla pucken. Fräckis där från Pappen. Nära kvittering. Ja, Pappen är farlig när han kommer så här bakom mål. Det är väl det som är Färjestad. Det brukar ibland. De tappar lite positionerna när de känner sig lite för säkra. Nu är med 1-0 så ja, då fick Björklöven en chans där. Tack så mycket för informationen, Asse, som säger att Leksand och Örebro spelar på måndag. Osäker på om det kommer bli sändning där.
Det är ju så många andra sändningar och turneringar som pågår. Samtidigt, jag vet i alla fall att FCL är ju slut då, för att man spelar ju Tammerfors här i helgen. Bra gjort av Björklöven. Johansson skjuter för retur. Pappen får inte tag i pucken. Jans upp på Gudinge, hög press från Eken, kommer dit med en aktiv klubba och vi har matchens första utvisning och det är Gudinge som kommer att få sätta sig 3 dagar i buren. Skott och styrningen i mål, det här Zuvi, det blir inget powerplay. Spel 6 mot 5 så är det Zuvi som gör 2-0 för Färjestad. Ja, de samma sak här igen. Jag vet inte varför Björklöven slutar spela, bara för att de har en utvisning på gång. Det fick Färjestad väldigt mycket plats i slotten och ja, det är en styrning också. Styrningar som är så effektiva i det här spelet. Det är Sebbe som tar skott. De måste försöka låsa upp Jovi i det här läget, men det är ju enklare sagt än gjort. Bra övertag här för Färjestad just nu. Det känns som att man har bra kontroll. Byström. Arsevid får stå för en räddning på Johanssons skott. Ja, var inte så där överdrivet utmanande, men ja, ett skott är ett skott. Det är offensiv zon för Björklöven som Färjestad kan vinna. Man försöker lägga upp den långt, får inte tag i den, istället går pucken hela vägen ner till Ledholmen. Jäcken droppar hem den på Sebbe. Byström tappar den farligt i mitten. Zuvi bra med den. Jansu spelar loss pucken. Björklöven kan komma loss. Man blir bra med den omgående. Skott från dålig vinkel och jag tänkte att den där kommer inte gå in. Men Ante sätter dit den från noll vinkel och vi har 3-0 Färjestad. Och vi har väl en timeout här från Björklöven. Mycket riktigt har vi det. Ja, Antes andra mål och som du säger var en helt märklig vinkel. Ja, jag vet inte om Kalamanius inte täckte stolpen. Eller så var det bara sån där puck som förlups och kan bara studsa in på sånt märkligt vett. Men ja, det är lite, jag vet inte. Björklöven kändes lite tuffare i första perioden. Nu har de tappat mycket markeringar. Känns som att ja, han står väl vid den där stoppen. Vi kan se här på reprisen. Ja, det finns en liten lucka vid första krysset där som han prickar där. Hög precision på det avslutet från Ante. Här får vi se det igen. Det är Sebbe som tar in pucken i offensiv zon och sen lägger han den rakt ner till Antonio Mannen som gör 3-0 och det är en brant uppförsbacke just nu för Björklöven. Ante, det där är nära att den där studsar in. Det var ju ett Färjestad som gjorde otroligt, det där gör pappen bra, så tappar han den i andra läget. Det jag skulle säga där var att det var ju ett Färjestad som gjorde otroligt mycket mål på Sunne. Esport i kvartsfinalen. Här returen, Jansu är där. Vi har tänkt att pappen är skadad där, men jag tänkte att det skulle bli en utvisning. Det kändes som att det var väldigt, väldigt nära. Ja, nära Byström där kunde få in den också. Så att nu helt plötsligt har Björklöven vaknat. Frågan är det för sent? 22 mål gjorde man på 3 matcher i Färjestad mot Sunne. Måste nog få ett mål här i den andra perioden för att kunna tro på det här. Ja, helst innan periodslut skulle det vara skönt för Björklöven med en reducering. Sebbe över på Edholmen. Sebbe fyller på offensivt. Sebbe verkar vara på spelhumör idag. Och det här är även Zuvi. Bjuder på en between the legs. Kalmanius kan rädda. Vi kommer att ha teckning i Björklövens zon. Ja, man släpper in Färjestad lite för lätt. Och det här gillar Färjestad. De gillar ju mål. Gudinge löser det där skickligt ut på pappen.
Jansson fyller på. Jäcken in i mitten. Bra där utav Jansson som bidrar med otroligt mycket rutin. I Björklöven som annars är, jag ska inte säga helt nya, för det är man absolut inte, men att det är ju flera spelare i Färjestad som har betydligt mycket mer erfarenhet. Det är ju några av spelarna, eller de flesta egentligen, i det här Björklöven-laget som gör sina största matcher här i SEL-semifinalen. Pekka, det är bäst utav fem som gäller. Precis, och Estor hoppas på tre raka, så i det här fallet Färjestad då. Alltså, egentligen så vill jag ju se att det ska bli så bra matcher som möjligt, men anledningen till att jag sa så där är för att jag ska gå upp kvart i fem imorgon. Ja, jag förstår dig, du har mina sympatier. Jag vet inte om Björklöven har det, men ja. Ja, men det har man väl. Det här avslutet från Johansson är nära. Men jag ska inte hålla på och prata så där, för då kommer jag jinxa det. Beautiful, man kommer spela samtliga matcher ikväll. Ja, det blev ingen mål för Björklöven, men vi har en hel period kvar, så det finns mycket att spela för. Men det här målet, det var märkligt, för att tittar man på Calmanio så tittar han framåt istället för sidan. Jag vet inte, det är någonting med den där animationen som inte stämmer. Precis, min spontana tanke är också att det är animationen där, det är ingenting som han styr själv. Det känns som att han stod i stolpen där och samtidigt skickligt av Ante och får den där på mål. Han har ju i princip noll vinkel och vi ser här 9-7 i skott. Bra utdelning från Färjestad. Här i den andra perioden så tycker jag att man saknar de allra hetaste lägena i Björklöven. Man hade ju ett jätte... Här ser jag vid reprisen, den går ju... Den ställer sig upp alltså, direkt från att ha varit i Butterfly. Ja, jag vet inte. Den går typ genom plocken där. Han skjuter så hårt så han skjuter hål på plocken där, Ante. Ja, det är ju så. Det som man såg också, jag vet inte om ni hann se, så var det också 7-1 i hits. Alltså, Färjestad vinner mycket när kamperna är väldigt tuffa. Ja, och det är faktiskt den stora skillnaden tycker jag ikväll mellan lagen. Oh, chips och cola, det låter nice, beautiful. Det får jag dela med dig. Skämt åsido, nu är den tredje perioden igång och det är ledning 3-0 för Färjestad. Och än så länge så är det Ante som har gjort två mål och Zovi gjorde 2-0 mål på styrning. Och det är bra Assess, att du vet att det är Flacken som pratar också. Färjestad får börja om i egen zon, Sebbe över på Edholmen. Edholmen som är en av de nya spelarna som har kommit in. Edholmen var ju med och vann förra året med Manos. Edholmen som annars har spelat majoriteten av sitt NHL-lir i Växjö, men har ju även spelat i Färjestad tidigare. Han tog väl Nikos plats där. Ja, precis, att han Niko är ju inte kvar och sen så har man ju även tappat Mallen. En räddning. Jag försöker ju hålla mig undan från det där beautiful. Det är ju diet nu för en annan. Jag får satsa på Beach 24 istället. Lite stiltje i matchen här. Pappen ute till vänster. Där har vi en utvisning. Man hade en situation tidigare som inte ledde fram till en utvisning. Och nu så kommer Björklöven få spela powerplay här. Kan det bli en fem minuter kanske? Ja, det är inte långt ifrån. Spel 6 mot 5. Det var ju 6 mot 5 som man gjorde mål i Färjestad förut. Nej, det blir bara en tvåa för boarding i det där läget. Och det är Ante som åker ut. Ja, det hade ju varit en fantastisk möjlighet för Björklöven att få en fem minuter och spela ihop sig. Men nu är det viktigt att man gör det här målet i powerplay, för att de här chanserna får man inte gratis. Där har vi spela cams också. Kul att se att det funkar som det ska. Nu får man läget här i numerärt överläge där vi ska med oss. Det är inte helt lätt att göra mål i powerplay. Det har vi sett många gånger i det här spelet. Jansson ner på pappen.
högt till Gudinge. Man roterar lite i positionerna, ner djupt bakom till Johansson. Sebbe Lassen, men Björklund kan hålla kvar pucken i offensiv zon. Bra press där utav Dovi. Eken blir av med den. Mer än halva utvisningen har redan gått. Gudinge tar in pucken i offensiv zon. Ut till höger så har han tar ett backskott där istället. Jansson, jag tänkte att pucken skulle komma ner till höger. Den där passningen har inte rätt adress. Och lagskottpassningen kommer upp. Pucken går hela vägen ner till Björklövens spelare Byström. Johansson har med sig pappen. Väljer att skjuta. Han får tag i den ändå, Byström. Och där har vi ett jätteläge. Fin räddning, Max David. Det är pappen som avslutar. Och där är Färjestad fulltalig. Ja, det som du säger, för svårt med powerplay. 11 minuter kvar att spela här då. Johansson, en mot en mot Edholmen. Between the legs. Oh, han får fram den där passningen och det är ett till bra läge där för Byström, men Max David står pall. Ja, Max David har verkligen stått pall ikväll. Det är fler skott från Björklöven än från Färjestads sida. 12 räddningar för Max David än så länge. Bäst när det gäller hittills. De är säkert jinxar och han släpper in ett mål nästa skott, bara för att jag säger sådär. Fin pågut av Jansu. Gudingen spelar loss pucken ut i vänster på pappen. Pucken går hela vägen ner till Sebbe. Nu börjar det bli bråttom här för Björklöven. Lite drygt 8 minuter kvar att spela. Där åkte Edholmen på en snitt. Och där har vi en tackling på pappen som blir skadad igen. Det andra skadan i matchen på pappen. Här då för Färjestad. Köksvägsförsök med forehand utav Ante. Byström, farlig passning. Den där läser Ante. Björklund kan ändå vinna tillbaka pucken. Gudinge tappar den till Ante. Skott för retur. Skott i mål! Det är reducerat och det är pappen som gör 1-3. Den skadade pappen. Ja, man ska inte glömma bort någon spelare. Och det var ett snyggt mål. Bra passning där utav Jansson som hittar in den i mitten till pappen som prickskjuter in pucken bakom Max David lågt i bortre. Ja, vad bra spel. Och vi har match helt plötsligt. 5 minuter kvar. Pappen tappar pucken. Att börja om för Färjestad då. Sebbe tar in pucken i offensiv zon. Och vi har en utvisning. Det är en trippingutvisning och det är väl Johansson som kommer att få åka och sätta sig. Vi har till och med 2 utvisningar. Det är 5-3. Självklart, Henke. Det blir alltid så. Ja, det var inte det Björklöven ville ha. Gudinge som åker ut och sen ska vi se. Det är trippingen efter. Det var en det där är första läget. Fearance, tror jag. Vi ska se här vem det är som åker ut med. Det är Gudinge och Byström som får åka sätta sig. Mål här och det är spiken i kistan. 5-3 för Färjestad. Slarvig passning. Gå för det här i spel. 3-5 måste ju försöka. 2-underläge här för bra poke där utav pappen. Sebbe, stoppfint. Slagskottet täcks ner utav pappen. Andra pucken ut i Eken. Johansson försöker lobba under den. Slår den rakt på Eken. Johansson reder ut det där och gör det väldigt bra. Pappen sticker. Är han först på den? Det är han. Han har med sig. Oh, vilken vändning utav pappen. Färjestadspelaren kan komma dit ändå. Vi har snart ett fulltaligt Björklöven. Vi har 1:30 kvar att spela. Och där så är man fulltaliga. Det var nog en bra Björklöven att få en avblåsning precis när de kom ut. Och nu det gäller att vinna här Byström-teckningen. Ja, ruskig timing på den där avblåsningen. Det gör han inte. Sebbe tar in pucken. Sebbe som har det riktigt bra här i den första matchen för Färjestad. Johansson ute till höger. Blir rejält proppad och Färjestad kan börja om. Vi har 53 sekunder kvar av match 1. SL semifinal. Björklöven mot Färjestad. Såklart får tiden att gå här, men det lyckas man inte med. Istället så är det pappen. Han har med sig Johansson ute till vänster. Väljer Byström till höger istället och vi har offside. Och
Inte mycket tid kvar att jobba på här i det här läget. 41,5 sekunder kvar. Teckningsvinst här och en snabb reducering. Ett måste från Björklöven. Gans och läser den där. Här har Johansson. Sebbe kan komma emellan. Upp med pucken på Ante. Har med sig Zovi i mitten. Istället spelar han hem den. Behöver inte ta avslut. Här kan ju få tiden att gå här. Eken håller i. 19 sekunder kvar. Pappen. Fin dragning. Skjuter på täckande Sebbe. Som jagas. Får inte tag i pucken här. Här är andra lag kanske. Nej, det får man inte. Och Färjestad kommer vinna. Första matchen ska man göra ett till mål. Det lyckas man inte med. Och Färjestad vinner den första matchen med 3-1 mot Björklöven och Fracken. Hur skulle du summera den här första matchen? Färjestad var hetare tycker jag. De var på bättre. De var mera, vann ju varenda närkamp nästan och körde ett hårdare spel, en lite gritty variant som jag tror blev ett del av receptet för en vinst. Sen tycker jag som sagt att Björklöven ibland slappnade de av lite för tidigt. De tappade markeringar och Färjestad hade också en otroligt bra målvakt i McSavid. Ja, Max David fick stå för flertalet fina räddningar. Här har vi player cams. Det är alltid nice att ha det. Och ja, första matchen, flera ledande spelare i Färjestad som gjorde det riktigt bra. Bland annat Sebbe Larsen som var inblandad i mycket offensivt. Även Zovi och Ante. Eller det var egentligen ingen som följde ramen, men Ante bidrog med två mål och Zovi 1+2. Ja. Ja, men jag tyckte de spelade väldigt effektivt. De hade pucken mycket. Det var också någonting som jag tittade på. När Björklöven hade kontroll över pucken så släppte de den inte och ibland tappade de den för att de höll den för länge. Eller så hade de skottmöjlighet men valde inte att skjuta och sen sköt de vid helt fel tillfällen. Medan Färjestad gjorde precis tvärtom. De är väldigt effektiva också i den här matchen. 9 skott totalt, 3 mål. Och som vi nämnde tidigare, mycket solid insats utav Max. Här får vi se det där målet. Det var ändå högre upp än vad det kändes som att det var. Han backar ner efter. Ja, det var ju precis i nederdelen av teknikcirkeln där. Samtidigt som det känns som att han har kontroll på den där. Och här får vi se reduceringen från Pappen. Pappens 9:e mål i det här slutspelet i SCL. Okej, vi ska hoppa tillbaka i studion. Det är ju så att vi har inte hunnit gå igenom allting här. Jag tänker att vi kanske kan få upp en bracket här. Det var ju så att vi hade lite tekniskt strul, vilket gjorde att vi ska se här om vi har tekniken med oss, annars så kommer vi hoppa direkt tillbaka till studion. Vi ska se här, ja, vi är tillbaka här i studion och vi har lite tid på oss här och snacka inför match nummer 2. Och ja, vad har du att säga hittills om den här första matchen, Flacken? Som sagt var Färjestad som kändes mer på, Björklöven som ändå med bra skott fick inte riktigt till det och McSavid som oturligt nog för Björklöven spelar bra idag. Ska vi se om vi kan få upp bracketen här eller slutspelsträdet, annars så kan jag ju ta och nämna hur de här lagen har tagit sig hit till semifinalen. Och ska vi se, där får vi upp det i bild. Som jag nämnde tidigare, Färjestad hade inga problem mot Sunne i kvartsfinalen. Det var ju så att man vann med hela, man gjorde 22 mål totalt, vann med 8-0, 10-3 och 4-1. Betydligt jämnare var det ju i Björklövens serie mot Malmö Redhawks. Där så vann Björklöven till slut med 3-1 i matcher och där var det ju så att samtliga vinster som Björklöven tog så gick det till förlängning. Man vann 2 stycken matcher med 2-1 i förlängning och sen så i den sista matchen när man vann med 3-2 då var det Byström som avgjorde. Det får man ju ändå säga att det är en skräll. Ett Björklöven som har parallellt inlett säsongen lite kämpigt i ECL Pro mot ett
Malmö Redhawks som säkert många känner till, som håller till i SCL Elite. Och Leksand slog Djurgården i den andra kvartsfinalen, vilket innebär då att vi har Örebro emot Leksand. Och här har vi center matchupen. Byström har ju även spelat en del högerback här. En väldigt ung lovande spelare som gör sin första stora match här på 6-mot-6-scenen i den här semifinalserien. Och vi kan hoppa vidare då till wingers. Vi går igenom det här lite snabbt nu då vi inte har så mycket tid att prata här inför nästa match. Och här har vi ettan och tvåan inför de här semifinalerna i poängligan. Eken på 24 och Ante på 25. Och här ser vi då också Pappen som kanske är den allra poängstarkaste spelaren. Eller han har gjort mest poäng av spelarna i Björklöven. Det var ju också han som gjorde Björklövens enda mål här. Hannes Johansson. Johansson 37. En också rätt ny spelare som inte är van vid den här typen av matcher, vilket självklart är en fördel för Färjestad att man har mer rutin, men samtidigt också så har ju Björklöven inte någon press på sig jämfört med vad Färjestad har. Alla förväntar sig att Färjestad ska vinna. Det är sant, men som sagt var, jag såg ändå ett Björklöven som kändes, ja, de var lite underdogs. Färjestad var en storlek större, men vi har match två här nu och den här matchbilden, ja, Björklöven hemma också. Vi får se vad det blir av det. Nyckeln här tror jag är en bra start för Björklöven. Det är mycket lättare att vara de som blir jagade i det här läget när man är som underdog, i alla fall i mitt tycke. Och man kan spela, det är inte så att man ska spela på resultat, men att och sen framförallt så måste man ju få upp effektiviteten, måste ta vara på de få chanser man skapar. Det är en del bra lägen i den första matchen. Match två igång. Som ni ser så har vi fortsatt Björklöven som anfaller uppåt i bild i sina mörkgröna och lite gula dressar mot ett Färjestad i vitt och grönt. Bra löst av Färjestad. Mycket puck på Sebbe. Pucken ner djupt, Eken fyller på. Gillar verkligen sättet. Den där är lurig från Sebbe. Han åker nästan ut ur zon och så skjuter han. Väldigt maskerat där. Omställning här då. Byström som tappar pucken. Ja, och lite som i hand i hand från match nummer ett där, att Färjestad vinner närkampen. Edholmen slår den rakt på Pappen, reder ut sitt misstag, kan lugna ner på Sebbe. Det är ju tydligt att det är Sebbe som ska ha hand om uppspelen i Färjestad och inte Edholmen. Edholmen som är skicklig med pucken också, men har man Sebbe i laget så är det ju onödigt att inte utnyttja hans puckskicklighet här då. Sista fina poken där som gör att Björklöven kan gå till anfall. Edholmen håller i. Bra gjort av Sebbe. Vilken kyla med pucken på blå. Skott långt utifrån. Kalmanius har inga problem med det där skottet, även om han får bra tryck i den kanonen där, Eke. Ja, vad bra att han fick ut den också, ut ur planen och inte en retur som kunde ha blivit en farlig målchans. Eken kommer loss med pucken till Zovi som skjuter. Och oj, andra pucka. Det är här Zovi som får mål. Jag vet inte om det blir ett självmål. För att i min uppfattning så var det Ante som sköt. Men det är Zovi som får målet. Och vi har 1-0 av Färjestad. Man får en bra start här även i match 2. Ja det, ser, ja, det... ja, det är ett självmål. Det är, ska vi se, det är Pappen som är på den där sist, tror jag. Det ser ut som att det var Ante som sköt, men det är Pappen som är sista spelare på pucken, vilket gör att den sista Färjestad-spelare som var på pucken får målet, och i det här fallet så var det då Zovi. Ja, det blev en liten kalldusch. Gudinge, Johansson, Byström får inte tag i den istället, Sebbe.
så gäller det för Björklöven att kunna samla sig här. Det känns som man har, det ser ut som att man är ganska kompakta, men Färjestad har inte haft något problem att ta sig in i zon. Tycker att man har flyttat pucken på ett bra sätt. Klart att det här är ju någonting som Färjestad kan försöka ta med sig till ESL. Att man har haft en tuff start där, och här i ESL är det ju ett helt annat läge där man förväntas vara i final och kanske ta hem hela turneringen. Och bara för att jag sitter och pratar om Färjestad så är det Pappen som kvitterar till 1-1. Ja, vad vackert skott, direkt skott där, passning såg jag inte vem det kommer från. Det spelar ingen roll, stolpe in och vi har 1-1, och det är ett viktigt mål för Björklöven som inte vill behöva jaga hela tiden. Det är Pappen som gör målet. Det är Gudinge med den där öppnande passningen, stenhård, rakt över centrallinjen och så upp i första krysset från Pappen. Ja, viktigt mål, för nu tror jag Färjestad känner viss oro kanske om inte det händer någonting här för oss. Edholmen skjuter och styrningen. Man har ju parkerat Zovi framför Kalmanius i mål där. Han gjorde ju mål på styrning i den första matchen. Gansu spelar sig ur pressen. Björklöven kan gå till anfall. Får inte fram den där passen. Vi har 3:46 kvar att spela i den första perioden. Första matchen slutade då alltså 3-1 till Färjestad. Ja, ett Färjestad som kunde ha vunnit med 3-0. Tre målet kom ju väldigt sent där, så att synd att Zach McSavid inte fick hålla nollan, men det är segrarna som gäller. Johansson håller på att sno pucken från Sebbe. Han bra gjort där utav Edholmen som kommer dit, och så är det lite slarv utav Sebbe, och Björklöven kan ta sig in i offensiv zon. Fint kombinerat. Byström, Jansson fyller på in i mitten, och det där är inte långt bort att han får träff på den där. Fina intentioner från Björklöven. Viktig brytning från Gudinge där, som har bidragit både offensivt och defensivt här i första perioden. Pappen, Johansson, slarvig passning, kan bli en farlig omställning. 4-1. Och återigen så släpper man in ett sent mål, och det är Antonio Mannen som är kylig. Han får Kalmanius att gå över på andra stolpen, men man har inte tid, eller man har inte råd med den här typen av grejer att släppa in ytterligare sena mål. Nej, och det var synd där, för Björklöven hade en chans, men det var en passning som inte gick fram till Byström, och då fick man den här kontringen 4-1. Stackars Jansson fick, ja, han fick göra så gott han kunde, men vad gör man? Ja, det är inte lätt i det här läget för Jansson. Han försöker ta bort båda spelarna och förlitar sig på att Kalmanius ska ta det där skottet. Det gör han inte, och vi har 2-1 för Färjestad. Ja, det kändes i början att Färjestad spelade ett mycket lugnare spel. Det var lite för mycket slarv och hattigt från Björklöven. Sen fick de där 1-1-målet, och då blev det helt plötsligt ombytta roller, och jag skulle precis säga att nu börjar Färjestad och bli lite nervösa och tappa positioner, men så fick de det här målet i en kontring då, och det var nog väldigt viktigt för Färjestad, men för Björklöven, ja, en kalldusch igen och i slutsekunden också. Ja, man får inte tappa pucken i det läget som Björklöven gör. Det är en grej om man tappar den med kanske, jag säger, 2 sekunder kvar i offensiv zon, och det måste kännas extra surt att släppa in den där typen av mål. Det är psykologiskt jobbigt och känna att man är tillbaka in i matchen, kvitterar, visst är jättemycket kvar att spela, men att, och det måste svida extra mycket när man har släppt in sena mål i den första matchen också. Ja, jag förstår spelarna, jag förstår Björklöven, de vill ju, de hade ju en chans, och då tappade ju en back sin position där också, fast de hade ju inte behövt göra det, de stod ju 1-1, och ja. Det är historia. Nu kör vi period nummer 2. Byström tappar pucken till Sebbe. Skulle vilja se att man får igång de offensiva spelarna i Björklöven, och inte bara att det är Pappen som ska göra målen. Johansson och Byström behöver producera också. Byström just upp med pucken till Pappen.
Jansö, här har Byström pucken. Gudinge skjuter rakt på lagkamrat. Vi har en omställning för Färjestad. Jäkel med pucken har bra fart. Oh, det där är en jättefin räddning. Oh, skott från dålig vinkel. Utsidan stolpen från Ante. Just det här ser vi hur Färjestad försvarar på ett helt annat sätt än vad Björklöven gör. Ja, nu blir det offside ändå, men att Färjestad tar allt som oftast in, tar sig in i offensiv zon, men Björklöven, de får inte komma in i Färjestads zon lika lätt. Nej, och de har hittat, tror jag, ett hål där i Gudinge faktiskt, för det är mycket på den högerflanken. Antonio Mannen kommer väldigt lätt in. Ante försöker förställa den till Eken, lyckas inte med det här. Istället så är det lite stressat i Björklöven. Man slår bort pucken direkt, och här ser vi hur man tar sig in i Björklövens zon återigen väldigt enkelt. Edholmen har med sig Sebbe som försöker hitta den teken. Här då, en omställning. Nu kan det bli farligt här för Björklöven. Mycket fint försvarsagerande av Samuel Edholm. Det blir med en lång poke. Edholmen, Sebbe, skott, och återigen så har vi Zovi där för styrningen. Halva matchen spelad. Ledning 2-1 för Färjestad. Kommer Antonio Mannen. Lägger ner pucken djupt. Gudinge kan läsa den. Spelar han bort pucken. Här då. Omställningen. Pappen har med sig Byström. Mycket bra gjort där utav Edholmen. Edholmens defensiv har verkligen varit on point här. Det blir ju mycket defensivt ansvar på hand då. Sebbe Larsen är väldigt offensiv. Han har spelat riktigt bra i backpositionen faktiskt. Och, ja. Här försöker han bidra lite offensivt. Rätt tänkt där, men Björklöven kan inte få ur pucken i en sån här då. Omställningen kanske, men Färjestad är väl samlade i defensiven. Björklöven fortsätter att bli av med pucken omgående när man försöker gå till anfall. Bra gjort av Byström. Ja, han har läget att skjuta, precis som du säger där, Flacken. Fin räddning av Max Eivind när slumppucken kommer fram till Johansson. Känns som att Färjestad har ganska bra kontroll på det här, men vi har ju bara ledning med ett mål. Här kommer Björklöven. Och där är det nära att Pappen kvitterar till 2-2. Pappen trampar runt kassen, och vi har en utvisning. Vi har powerplay att vänta. Och där kommer kvitteringen. Det är nästan ett identiskt mål. Det är Gudinge som hittar den till bästa polaren Pappen, som gör 2-2. Det bara smäller bakom Max Eivind. Ja, Pappen, han har one T-perken, precis som Zovid har den här, vad heter det, framför mål. Men vilken spel av Pappen, att för det första hota så mycket så att man tar en trippingutvisning på honom, men det gör ju ingenting, att han ställer sig upp snabbt och gör 2-2 målet. Ja, väldigt fin rörelse där från Pappen. Han rör sig upp till den farliga ytan, och perfekt timeuppassning från Gudinge. 2,5 minuter kvar alldeles strax. Fortsatt styrningsförsök, och den här gången så ger det frukt. På returen på sin egna styrning så är det Zovi som gör att Färjestad återtar ledningen. Ja, Zovi ser nöjd ut där också, det förstår jag. För det här var... Så jag kände att Björklöven, de hade ju lite momentum här nu med 2-2 målet. Publiken som var med om allting. Ja, det var nog inte direkt det bästa som kunde hända Björklöven, att tappa eller att bli av med sitt oavgjorda resultat, utan nu ska man jaga igen. Ja, det är ju ofta så i vanlig sport också, att man är ju väldigt sårbar direkt när man har gjort mål, och här har vi en utvisning på en Björklövens spelare, köksvägsförsök. Gudingen som alltid åker ut där, eller? Ja, det är en interference på Pappen. Pappen, målgöraren där, det var inget bra. Han var lite het på gröten och missade puckförare och tog någon annan istället, tyckte domaren. Ja, men fast ja, han tog båda i närheten. Var, han tacklade båda. Ja. Då han inte fick 2+2 då. Vilket betyder att vi har powerplay i slutskedet här utav den andra perioden. Jäcken, oh, det där är nära.
Ante är en, skulle inte säga helt öppet mål, men han har mycket att skjuta på där. Kortet över, nära 4-2. Ska det komma här istället? Oj, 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 vilket mål utav Dovi! Han har så mycket individuell skill och det är hattrick för Dovi. Det där är kvällens behållning än så länge. Vad snyggt han gör det. Ja, Dovi, ett bra nyförvärv av Färjestad verkligen. Adam Mensik med hockeygodis. Målet görs då i PP eftersom att pappen satt utvisad. Ja, och samma sak igen kan man säga. Mål i slutskedet av perioden verkar vara Björklövens melodi. Reduceringschans här. Vi släpper ut den och vi kommer att gå till periodpaus med ledning för Färjestad 4-2. Ja, det är det som är kul med den här sporten, att det kan ju vända på en femöring, och 2-2 stod det och då kändes det som att nu är Björklöven tillbaka, men så gjorde man två snabba mål i ett, och ett i powerplay också från Färjestads sida, vilket jag tror att kommer att stärka dem här nu när de går i pausvila, så att Björklöven, ja, de måste nog hatcha upp sig ordentligt här nu i början av tredje perioden och få ett mål tidigt, tror jag. Ja, det var ju verkligen inte ett typiskt powerplay-mål, men att han gör ju verkligen någonting för att bryta mönstret i det här läget. Dovid är en otroligt fin backskate-vändning ifrån checken, och det känns som att Färjestad är riktigt heta idag, framförallt när det kommer till att förvalta lägena. Hög skottprocent i den första matchen, då hade man 3 mål på 9 skott, och här har man 50% i skott. Precision, 4 mål på 8 skott. Ja. Ja, vi ska inte skylla allting på Björklövens målis Kalmanius. Han gör väldigt bra också ifrån sig. Men Max Xavier har lite bättre hjälp, tror jag, också från sina backar. En minut in i den tredje perioden. Han behåller pucken där. Och vi har 5-2! Och det är Edholmen, eller som fyller på där och bidrar offensivt. Edholmen som har gjort 5 plus 8 inför semifinalserien här. Störtar på kasse och vi har 3 målsledning för Färjestad. Ja, det är bra att backarna får göra någonting också ibland. Men nu känns det lite som att man spikar ihop den här matchen också. Det är någonting som annars skiljer de här lagen ganska mycket. Man har gjort betydligt mycket fler mål i Färjestad, men att backarna bidrar mer offensivt också än vad man gör i Björklöven. Och nu håller det på att rinna iväg, nära att man får träff på den där. Väl samlat Färjestad-lag. Byström hem på Gudinge. Backskott från Jansu, bra täckt utav Dovi. Johansson försöker gå köksvägen, men Max Ebbid har kontroll på den här pucken. Ja, det har varit pappenshow för hela slanten när det gäller Björklöven. Här höll Johansson och få till det kanske. Men det är som du säger, det är fler som behöver komma fram i Björklöven om det ska bli några matcher här. Edholmen fyller på offensivt, har otroligt bra fart här. Den gillar ju att snurra, så får han inte tag i pucken. Kontringsläge här för Björklöven. Pappen med pucken. En på Jansu. Där viktar Gudinge först på den, annars hade det blivit friläge i princip. Skott från distans. Returen. Pappen är där. Max David med räddningen. Jag skulle precis säga att de väljer konstiga skottlägen, men den där pucken, den lyckas till slut komma till en returmöjlighet. Men en Max David som står där i vägen, som vanligt. Jag tycker det är rätt i det här läget att försöka lasta mer puckar på mål. Man har inte tid att vänta på 100% i lägen, och det är bra att man fortsätter att skjuta. Skottet från Johansson där. Omställning här för Färjestad. Eker med pucken och nu kan det smälla igen. Väldigt fin puck där utav Jansu. Flippar upp den ute till höger. Johansson är där. Bra defensiv, eller bra puck i det här läget från Ante. Jäcken kommer inte att vinna andra pucken. 12 minuter kvar att spela, ledning. 3 mål för Färjestad. Sebbe med skottet och
väldigt bra timing på de där skotten från backplats, alltid trafik framför mål. 3-2 här då för Björklöven. Byström är då jätterädd utav Max David. Ja, det är så härligt att se Max David när han är på spelhumör. Och siffermässigt så hade båda de här två matcherna kunnat varit lite jämnare om inte Max David hade stått för den där typen av storspel. Bra poke Johansson, man får inte tag i den. Istället så är det Sebbe som kan börja om och nu kan det bli farligt här. Mycket att åka på. Kyligt gjort där utav Ante, håller i den och försöker snipa upp den. Första krysset bakom Calvanius, men han har bra kontroll på det avslutet. Ja, skönt att han får göra lite räddningar också. Men det känns som tiden rinner iväg för Björklöven här nu och 3 mål. Ja, det blir tajt. Johansson sticker, pappen fyller på. Oh, så nära att han får fram den där till Byström. Byström kan ändå vinna pucken i andra läget. Jansu, bra kyla, lägger ner pucken bakom mål. Byström blir av med den. Färjestad får börja om. Edholmen fyller på. Vart har den där pucken? Edholmen är där och försöker hugga på returen. Får inte träff, 5 minuter kvar. Johansson ute till höger, in på pappen. Pappen är upp in mot slottet. Jansu håller i, försöker hitta Johansson. Pappen är nere för räkning och här kan det bli friläge. Det kommer det bli också. Och fin räddning där utav Calmanius som håller kvar Björklöven i matchen. Thank you so much for the raid, Giro Focus. Greatly appreciate it. And just so you know, the broadcast is in Swedish here. Because this is the Swedish Championship semifinal, game 2 in the best out of 5 series. 2.40 kvar här utav match nummer 2, nära. Eken får igenom det där skottet. Istället är Björklöven som går till anfall. Pappen ute till vänster. De här som spelar in i mitten. Pucken fastnar på Sebbe Larsen. Vana trogen står de i vägen Färjestad. Mindre än minuten kvar. Mycket fin vändning. Yeah, Giro, I have to be able to switch quickly and I have to make sure that I look at the chat, but just so you know, I'll keep it in Swedish now. And like I said, thanks so much again for the raid. I hope you're having a great day on the other side of the pond. 50 sekunder kvar. Björklöven till anfall. Johansson. Och nära att han kan valla den via Max David där. Byström tappar pucken, 32 sekunder kvar. Färjestad kommer att gå upp i en 2-0-ledning. Eken. 20 sekunder kvar. Sebbe Larsen lossar kanonen, ut med pucken. Ett sista tröstmål här kanske då för Björklöven. Men återigen en jättefin räddning. Vad är det? Byströms kanske tredje eller fjärde bra chans här ikväll. Men Max David med åter en jättefin räddning. Ja, när man tittar på Max David här på player cam så känns det som att han inte spelar med alls. Han bara sitter där bakom och lutar sig tillbaka helt avslappnad. Men vilka räddningar han gör, alltså helt otroligt. Ja, han har ett övertag på samtliga spelare i Björklöven förutom pappen och kanske pappen är ju den enda spelaren i Björklöven som har gjort mål än så länge. Björklöven har mäktat med 3 stycken mål, samtliga gjorda utav pappen. Och det roliga är att pappen har ju gjort mål på vad heter det, klubbsidan där båda gångerna, men nu så stod Max David pall just där och det verkar som att han har bestämt sig för att den sidan är stängd för ikväll. Och vi har ledning med 2-0 i matcher för Färjestad. Måste då alltså göra en så kallad reverse sweep i Björklöven. Första matchen slutade då 3-1 till Färjestad och andra matchen 5-2 här. Ja, det blir tufft, men allting går. Beror på hur Färjestad kommer att sätta sig liksom i matchen här nu avslappnat. Nej, de kommer säkert att gå fullt ut.
Sen ska vi säga att man har lite otur i det här läget. Där har vi det. Han försöker jobba defensivt, Pappen, i det där läget, och så tar den på hans egen klubba in där. Oliver Papp med Dufay annars, som är den spelare som bidrar offensivt. Och där har vi ju det där tunga avslutet. Jag tror den sitter ribba dit här, och det går inte att skjuta så mycket bättre än vad Pappen gör där. Alltså var han lite täckt också, McSavid, så att blev lite sen i sin reaktion. Och här har vi det där jobbiga målet som man släpper in med bara, vad var det, 1,2 sekunder kvar eller något sånt där, inte i den första perioden. Det är den typen av grejer som man absolut inte har råd med. Jag vet inte vad det blir totalt, men jag tror det blir 3 mål som man släpper in i alldeles i slutskedet av perioderna, sista 30 sekunderna ungefär. Och den typen av grejer har man inte råd med, ett så pass skickligt lag som Färjestad. Som jag nämnde tidigare där, det är många individuella skickliga spelare i Färjestad, och här får vi se kvällens behållning. Vilken vändning. Det är Zovi som vänder ut och in på Jansu. Ja, och kvällen till ära så bär han guldhjälmen också. Han har verkligen visat att han spelar på sin bästa nivå, tror jag. Vi ska hoppa tillbaka till studion lite kort här innan vi går in i match nummer 3. Och ja, Flacken, vad måste Björklöven göra här? Att det är självklart, det är ju enkelt på förhand att de behöver vinna 3 matcher för att ta sig till final. Men rent spelmässigt, vad måste man förändra? Ja, de förändrade ju mycket i match 2 mot match 1, vilket var en fördel för dem. Men sen tappar de just den här, när de hade 2-2 lite för enkelt och tog en utvisning också. Blev det 4-2, och sen så kändes det lite som att Björklöven chansade på att skjuta lite varstans. Och du sa, det kan ju vara bra, skott kan ju hamna lite var som helst. Men det var Färjestad som hade kontrollen ändå av matchen där hela tredje perioden. Trots att man slappnade av och släppte in kanske Björklöven lite onödigt. Men McSavid fick göra fantastiska räddningar så att vi fick se lite kul hockey också. Så att, ja, som Björklöven spelade de första halvan av andra matchen, så ska de nog spela. Mycket passningar, snabbt spel. De ska inte låta Färjestad komma in överhuvudtaget, för Färjestad är duktiga i närstriderna. Jag tycker väl att det är 3 saker som skiljer de här 2 lagen framför allt, eller om vi ska nämna några saker. Och en grej är att McSavid, han spelar, han vinner målvaktskampen än så länge mot Kalmanius. Och sen är det också Färjestads defensiv överlag känns stabilare än Björklövens. Och sen också att man har fler spelare som kan bidra offensivt. Det har handlat väldigt mycket om Pappen, som är den som ska göra det framåt för Björklöven. Jo, men det stämmer. Byström känns lite som en åskådare ibland. Så att, och det du säger också, att backespelet är mycket bättre i Färjestad. Och tyvärr, Gudingen ska jag säga, så är det där som är ett liten, en svaga kedjan. För Ante kommer in väldigt för lätt ibland, och sen så jag tittade lite speciellt nu i sista halvan av andra matchen, så kommer Gudingen bakom liksom målet. Han ska ju vara framför pucken och inte liksom komma för, ja, han kommer efter alltid i sitt spel där, och det ger ju chanser då förstås. Jag skulle nog mest hävda att det är det kollektiva försvarsspelet som Färjestad främst gör bättre än vad Björklöven gör. Och vi ska hoppa in i den tredje matchen. Förutsättningarna är enkla. Björklöven måste vinna, annars så är det Färjestad som tar sig till final i SCL. Ja, titta lite här snabbt om de gjorde någon förändring i sin laguppställning. Men nej, de kör samma där, så det är inga konstigheter. Färjestad verkar köra också på sin kedja. Jag har varit inne på det lite tidigare. Man har ju roterat lite i laget. Gudinge har ju varit center, och det hade ju eventuellt varit en ändring som man hade kunnat göra. Men att jag tror man känner sig trygga i den här typen av laguppställning eftersom att man spelade så mot Malmö. Och vi kan passa på att göra lite reklam här för FCL eller HSM, alltså finska mästerskapen, som avgörs i helgen på lördag närmare bestämt. Och då är det NHL 19 All-Stars. Det är ju en hel drös med Frölunda-spelare i det här laget, bland annat Ekki och Hansulinho. Sen är det
Nordic Stars som man möter där i finalen. Nu går vi in i match nummer 3. Vinna eller försvinna här för Björklöven. Det är Färjestad i mörkgrönt och Björklöven i vitt och grönt. Bra omställningsläge här, 2-1 kanske. Johansson försöker göra det själv. Maxeivid får kontakt med pucken där och så vänder åt andra hållet direkt. Tempo stark start här, en force rakt in i mitten. Oh, det där är nära självmål utav Byström, men läskig studs för Kalmanus i det där läget. Ja, Björklöven är heta på gröten. Gör en liten miss där i passningen, men det är bra. Jag gillar det jag ser. Björklöven känns som att de behöver ta ledningen här med 2 mål minst för att det ska kännas tryggt. Ja, det ska vi säga. Man har ju inte haft ledningen än så länge i den här serien. Man har haft 1-1 och 2-2 i match 2. Som sagt, ingen ledning. Byström bakom mål. Johansson här då, returen. Skottet från Jansö. Ante kan ta sig in i offensiv zon hem på Edholmen. Skott, fin räddning Kalmanius där. Viktigt för honom att få en bra start här. Jäcken är det som testar. Jäcken som är ju alltså i en mot en vann för 5:e gången i rad. En gigant på den svenska NHL-scenen sedan 2019. Han var ju också med och vann SCL 2019 med bland annat Antonio-mannen. Undervann, checka till frukost där, Eken. Henrik Eklund med det norrländska lugnet från Örnsköldsvik. Färjestad blir lite låga här. Björklöven tillåts trilla puck. Bara för att jag säger det så jinxar det såklart. Eken tar in pucken i offensiv zon. Smart pass. Returen där från Eken just. Bra löst utav Zoe. Ja, jag vet inte om de lyssnar på våra sändningar, men vad heter det? Björklund har börjat spela lite mer snabba passningar, det som jag efterlyste. Faye skriver att Eken äter vaniljmunkar till frukost, men det tror jag inte på. Ante spelar fysiskt, jagas utav Johansson. Pappen vinner pucken för Björklöven, Jans ut till höger på Gudinge. Till Johansson, här finns det lite yta att åka på in i mitten och Byström med avslutet, men återigen räddning från Maxeivid. Ja, Maxeivid fortfarande trygg, inga konstigheter, inga extravaganser, men ja, Björklöven, de försöker forcera in pucken, jag vet inte om det är den rätta melodin, kommer för nära mål. Gynning försök från Byström, det är något som vi inte har sett så mycket av från Björklöven. Färjestad har ju det S-et i rocker, men styrningarna från främst Zovi. Johansson har med sig Byström i mitten. Och här kommer en styrning. Lurig styrning. Det var inget klassiskt styrningsförsök det där att man skjuter från backplats, utan skott från kanten. Höll på att skapa oreda här då. Bakom mål. Bra puckrull utav Färjestad just nu. Sebbe. Och där har vi en styrning från just Zovi. Slarvigt utav Björklöven i det här läget. Det är 6,5 minuter kvar. Match nummer 3. Färjestad har en ledning med 2-0 i matcher. Är på väg mot final i SL. Och där har vi mål på styrning. Och det är Sebbe Larsen som gör mål på styrningen. Sebbe längst ner till vänster i bild. Ja, det är inte helt fel att göra mål på det sättet. Jag gillar att man fortsätter på mål trots att man är back och kör ett positionsbyte i det här läget. Det är ju Eken som tar skott där från blå linjen och Ek och Sebbe styr in den där. Lite tråkigt för Björklöven som ändå visade nu i början här att de var sugna på att göra första målet, men Maxeivid som sagt var storspelare i mål. Bra backcheck utav Gudinge, jagas utav Sebbe. Jansö upp med den till vänster. Väldigt kompakt där i Färjestad. Passen går ändå fram till pappen som åker på en rejäl smäll.
Färjestad till anfall. Ante in i mitten mot Eken som trampar runt kassen. Knappar 3 minuter kvar i match 3. Gudinge. Byström upp på pappen. Mycket bra pok där utav Edholmen. Sebbe, och där har vi 2-0. Sebbe Larsen hittar fram den till Antonio Mannen. Återigen, nu är det inte riktigt lika sent, men det är ett sent mål här med minuten kvar ungefär av den första perioden. Och Sebastian Larsen och Samuel Edholm, backarna i Färjestad, fortsätter att bidra med poäng framåt. 2 poäng från båda de här i match 3. Men vad gör backarna i Björklöven? Titta, ingen alltså... Jag vet inte riktigt om jag håller med i den här flacken. För jag tycker att Jansu står i passningsvägen där. Det är en force i mitt tycke, men att den fastnar inte på Jansu och är tillräckligt för att den ska gå fram till Ante. Jag hade ju gärna sett att den där hade fastnat, och när man står så pass i passningsvägen, slagsåspassning går upp. Johansson var det som åkte på den där. Men att vi har 2-0 efter en spelad period. Och det ser väldigt tungt ut just nu för Björklöven. Vad har du att säga om den första perioden, flacken? Ja, fortfarande som sagt var, tycker jag lite den, vad ska vi säga, högerbackpositionen. Det är där som allting händer. Sen att Jansu gör storspelar ändå, tycker jag, kan inte göra så mycket åt det andra målet. Nej, det kan jag hålla med om. Men det är, man backar för lätt. Jag vet inte om vi får se det här andra målet. Ja, den studsar till och med på en skridsko på Björklöven. Ja. De har inte tur alltså. Ja, de har mycket marginal. Alltså, Färjestad spelar bättre. Men det här skottet kommer tunnel på. Titta här nu. Här, han åker helt själv. Och sen, visst, passningen kommer fram, men Gudinge, var han någonstans? Kom alldeles för långt in där och fick passningen sen. Ja, jag känner Björklöven. Ah, de är en storlek mindre idag. Färjestad är bättre på nästan allt. Och det var ju det som var tanken inför också, att Färjestad var ju skyhöga favoriter, det får man ändå säga. Men man ska ju inte räkna bort ett skickligt lag som Björklöven, som lyckades skrälla mot elitlaget Malmö Redhawks. Johansson ner på Gudinge. Bra löst av Gudinge. Jansu ut till höger på Johansson. Byström fyller på. Fin poke av Färjestad försvarare där. Och vi har en utvisning. Det är Gudinge som kommer att få åka och sätta sig. Vi har matchens första utvisning. Ja, kanske. Bra disciplin på lagen, inte så där övrigt mycket utvisningar faktiskt, men när de kommer så kan de bli tändbara. Jag vet inte, har vi fått ett powerplay-mål idag? Ja, det är väl det målet. Enligt mina anteckningar så är det Zovis 4-2-mål i match 2 som är det enda powerplay-målet än så länge. Eken, ja, pappen kan som när få undan pucken. Sebbe så kylig med pucken. Skott från en dålig vinkel från Ante. Tappade som när på förtagen. Zovi till Eken som trampar runt kassen. Forsen i mitten fastnar på Byström. Nu kan det bli farligt här. Man kommer lite ur positionerna. Och där är ett tungt avslut från Sebbe som... Det sökt sig upp i höga slottet nära 3-0. Kalmanis med en fin räddning. Ja, verkligen. Bra powerplay-spel av Färjestad. Men också faktiskt bra försvar. De är en tight box där, Björklöven. De gör det svårt för Färjestad att hitta de här skottillfällena. Björklöven lyckas få undan pucken. Vi har 20 in-game-sekunder kvar på utvisningen på Gudinge. Och det ser ut som att man kommer reda ut den här utvisningen. Ja. Ja, man hade en bra möjlighet men en bra räddning och var bra. Det var ett bra powerplay-spel. Synd att det inte blev något resultat för dem.
Och här så lyckas man reda ut stormen. Björklöven åter fulltaliga. Slagskottspassningen kommer upp. Han studsar på Kalmanius. Eken är först på andra pucken. Ante försöker bryta in framför kassen. Istället så är det Björklöven som kan få tag i pucken genom Jansu. Bra läst utav Zovi. Oj, han försöker sig på hockeygodis. Skott mellan benen där. Johansson åker i mitten. Får också pucken. Kan han komma loss? Det är en otroligt fin poke utav Edholmen som har varit väldigt stabil defensivt för Färjestad. Ja, här visar Färjestad att de har självförtroende så det räcker och blir över om man försöker på sådana här, som du säger, hockeygodismål. Johansson en på Gudinge. Eken är där, får inte ta. Han får tag i den i andra läge. Halva matchen spelad alldeles strax så vi har fortsatt 2-0 för Färjestad. Noterbart här, som vi tål att nämnas igen, det är bara Pappen som har gjort mål i Björklöven. Fin brytning av Johansson till just Pappen. Ah, får inte tag i den där. Ante har med sig Zovi. Håller i hem på Edholmen istället. In i mitten. Bra läst här av Johansson. Här då. Friläge kanske. Har en ting med fart. Det har han, men bra gjort där av Max Abel såklart. Han känner att han har inte möjligheten att gå föran där. Och då är det ju bara vänsterstolpen som Johansson kan gå på. Bra kommunikation där i Färjestad. Ja, frågan är om passningen till Pappen hade varit alternativet istället, men det vet ja, jag inte. Jo, kanske att han hade kunnat gjort en stoppfint eller någonting. Jag tycker inte det är fel att skjuta, men det är bra agerat där också, att man litar på varandra i Färjestad. Att, Johansson inte kan få bryta in i mitten, och då har ju bara Johansson ett alternativ, och det är att gå backhand där. Ante blir av med den och där har vi en mindre bra utvisning. Det är faktiskt Sebbe som drar på sig den där utvisningen. Tripping i offensiv zon från den så offensive Sebbe Larsen. Ja, men då bjuder man in Björklöven här till match och som sagt var, nu är det viktigt att Björklöven gör mål på det här powerplay, tror jag. Ett psykologiskt viktigt mål i det här läget hade ju verkligen varit guld värt för Björklöven. Jag snackar om det väldigt mycket, att Färjestad har fått göra många sena mål. Nu är det Björklöven som istället har chansen att göra ett mål här i slutet av en period, men då måste man vinna teckningen. Nej, man kan inte hålla kvar den där, det är nära att Byström får tag i den. Jansu tar sig in i offensiv så ut till höger, Jansu skjuter! Vad är det för nära att den där slank in mellan benen på Max Evid? Ja, det blev en retur också, men han sög åt sig den där så att vi fick en avblåsning istället. Det var otroligt för matchen där om Jansu hade fått peta in den där. Jansu som än så länge inte har gjort någon mål i slutspelet. 4 assist än så länge från finländarens klubba. Här kommer målet! Och det är Byström som äntligen får hål på Max David när vi har reducerat till 2-1. Ja, viktigt mål. Ett skott som inte gick igenom så att Max David blev lite lurad där, och då fick Byström nästan öppen kasse, men det gör ingenting. Mål är mål och det här var väldigt viktigt. Placerar sig på rätt yta där Elvis Byström, unga talangen ifrån Örnsköldsvik. Men inget powerplaymål blev det, va? De var fulltaliga, tror jag. Oklart, jag hann inte riktigt se där. Jag var direkt ner i mina anteckningar och skrev minuten kvar. Gudinge håller på att tappa den här. Vågat gjort. Sebbe, där har vi en svag utvisning att ta. Det är en interferensutvisning, men samtidigt så han tror ju att pucken ska komma där. Det är en utvisning med 4 sekunder kvar. Det är Gudinge som åker ut för en interference. Han är för tidig på tacklingen där på Eken. Pucken hinner inte komma dit. Och därför har vi powerplay för Färjestad här i slutsekunderna utav den andra perioden. Det är Gudinges andra utvisning i matchen.
Tänk om han hade 2 sekunder till. Men ja. Och vi har ställningen 2-1 efter 2 spelade perioder. Björklöven måste vinna den här matchen för att hålla liv i serien. Är det så att Färjestad vinner, då är man klara för final. Och i sånt fall så är det vinnaren mellan Leksand och Örebro som väntar. Den semifinalserien kommer att starta på måndag. Ja, här ser man i alla fall att Björklöven har bjudit i dansen eller lite tacklingar. De har faktiskt 4-4 nu, så att Färjestad kör lite försiktigare. Jag vet inte om de är, känner sig säkra här nu på något sätt. Inte går lika hårt åt. Tyvärr så gjorde Gudingen det, men inte i rätt tillfälle, och domarna, de var på dem direkt. Och i den här matchen så har man också förhindrat Färjestads väldigt höga effektivitet. 10 skott, 2 mål än så länge från Färjestad. Kalmanius har spelat bra i den här matchen. Powerplay har vi i inledningen av den tredje perioden efter den där senutvisningen på Gudinge. Bra gjort av Pappen. Kan han trampa sig loss? Oh, vad snyggt han gör det! Men det är också bra backcheck där av Sebbe. Det är väldigt ensam såklart i det där läget i och med att man spelar i numerärt underläge. Skottet täckt ner utav Johansson. Dovi snurrar bakom mål. Man blir lite låga i Björklöven. Gudinge återigen på isen. Där har vi återigen en styrning. Den här gången är det Ante som styr. Jag skulle inte ha sett någonting av den där pucken. Jansu fyller på sin vänsterkant och kommer som skjuten ur en kanon där. Max David kan blockera och vi har täckning i offensiv zon för Björklöven. Ja, vad bra Max Avey fick tag i det, för de där puckarna är farliga när ens medspelare börjar pokechecka också. Då brukar de där puckarna inte få fäste. Alltså skjuter rakt på täckande. Oh, där har vi ju ett jätteläge för Johansson. Johanssons kanske eller en av de hetare chanserna han har haft i den här slutspelserien. Får inte pucken på mål, köksvägs försök från Ante. Kalmanius håller tätt. Ja, men det är värt ett försök, men det gick inte den här gången. Ja, det var en riktig rökare. Jag vet inte om Max Avey tog den eller om det var totalt utanför. Nej, jag tror över. Det såg ut som det i alla fall. Den kommer ner djupt. Ante är först på den. Förlänger på Dovi. Björklöven kan ta hand om pucken. Tar sig in i offensiv zon genom Johansson. Blir av med den. Bra gjort där utav Sebbe Larsen som har varit väldigt bra i Färjestad här ikväll. Ja, Färjestad spelar smart nu. Inte förivra sig och felpassa, för de leder. Och det kommer möjlighet att göra mål, för det blir chanser när Björklöven då, som måste gå framåt. Och snart kommer man behöva sätta lite mer press. Här så tvingar man i alla fall Färjestad till att försöka dumpa in pucken och Björklöven kan vinna tillbaka den. Gudinge sökte Johansson, istället så är det Ante. Bra ut av Edholmen. Dovi har med seken på bortre, bra poke där utav Gudinge. Jansu blir av med den här. Ante med skottet. Köksvägsförsök, utsida stolpe från Eken. Ja, det där var nära. Den kunde ha gått riktigt illa. Och det är ju det här att när Färjestad får till också passningarna i tid. Björklöven hinner inte liksom med att forechecka och då tappar de också lite sina positioner. Returen går ut till Jans. Hur viktigt är det? Det var ett tungt avslut från Eken. Pappen. Pappen som har gjort 3 mål här ikväll. Inte, oh, nu kan det bli farligt här. En 3-1 nästan. Och där har vi 3-1. Det är Dovi som fyller på. Det är Eken som väntar in. Dovi perfekt i det där läget. Och vi har 2-målsledning för Färjestad med 8 minuter kvar att spela. Och det kommer en timeout direkt för Björklöven. Ja, det var synd. Björklöven, de var lite på där. Men jag sa det blir ju chanser bakåt då. Och
ja, det är ju, alltså man kan inte säga att man Björklöven ska spela på ett annat sätt. Det ligger man under och det är tredje perioden, då är det framåt som gäller. Så att ja, tyvärr så stod inte Kalmanius pall för den. Sovis femte mål här ikväll, vilket betyder att han är bästa målskytt i den här matchserien, och nu börjar det bli väldigt ont om tid här. Tappar pucken alldeles för högt upp i banan här. Gudinge väljer att försöka gå ut och stöta. Den där passningen kommer i perfekt läge från Eken till Edzovi, och vi har 7,5 minut kvar att spela. Nu måste man gå upp och sätta press här i Björklöven. Jansson vinner den. Pappen har med sig Johansson. Återigen mycket fint defensivt jobb av Edholmen, som har varit en gigant i Färjestads försvar. Och vi har en avvaktande utvisning. Jag uppfattar inte riktigt vad det var som hände. Eventuellt en interference där. Ja, det måste ha hänt utanför kameran så att säga. Långt uppe. Och det är en interference. Och det är Pappen som får åka och sätta sig. Ja, han blev väl sur då. Andra interferensutvisning här, om jag tog en i första, och den där, ja, den där känns ju billig. Den där är jobbig att ta, visst han är på honom, men att det går inte att jämföra med den utvisningen som Pappen tog i den förra matchen. Då så tar han ju sats och tacklar två spelare, men det här känns som att den hade nog man kunnat släppa. Precis, han jagade ju honom, det var inte så att de åkte mot varandra direkt. Ja, så är det. Mindre än 5 minuter kvar att spela. Kan man ju bara spela på klockan här i Färjestad. Rejäl propp där. Kommer in pucken i offensiv. Oh, vilken fin vändning. Bra täckt där utav Byström. Skottet är från Eken. Han visar ju att han har individuella skills offensivt också. Edholmen, men han har framförallt varit en bjässe i försvaret för Färjestad. Löst utav Byström. Gudinge tappar den. Okej, där så är man fulltalig. Nu måste man få tag i pucken. Vi har bara 2:20 kvar att spela. Man väljer att vända hem i Färjestad. Nu måste man upp och pressa här. Den där passningen blir för brant. Och vi har en icing med 1:20 kvar. Så om man vågar plocka keeping. Jag tror inte att man kommer göra det så här tidigt. Teckningsvinst där och en mål på teckning här, så lever matchen i allra högsta grad. Ja, och det här är lite Färjestads fel nu, att man visste inte riktigt hur man skulle spela. Skulle man hålla i pucken? Skulle man skicka iväg den? Ja, det blev någon halvdan grej och en icing. Så att... Bra poke av Gudinge in i mitten! Här då Pappen! Någonting som sticker ut där. Vi ser ju man har noll skott i tredje perioden här i Björklöven. Då är det ju enkelt för er att räkna ut där hemma att man vinner ju inga matcher om man inte kommer till avslut. 40 sekunder kvar knappt. Nu måste man göra mål. Få in en reducering. Johansson försöker ta avslutet. Färjestad kommer loss med pucken. Det är Eken som har den. Mindre än 30 sekunder kvar. Han har med sig Antonio Mannen. Och vilket mål han bjuder på. Antonio Mannen sätter spiken i kistan fram till 4-1. Ja, vad vackert. Antonio Mannen som vanligt briljerar och gör det på ett fantastiskt sätt. Nästan lite retfullt, men ja, vi njuter. Ja, han grundlurar ju Jans och Kalmanius i det där läget. Han är så kylig med backskaten där. Och Färjestad kommer att gå vidare till final. Där, ja, ingen som vänder det här. Där så kommer som sagt vinnaren mellan Örebro och Leksand vänta. Färjestad vill ha mer. 10 sekunder kvar. Bjuda på lite läckerheter här i slutsekunderna. Och där så är det slut. Färjestad vinner med 3-0 i matcher. Det är inte så mycket att snacka om till slut. Björklöven stod stundtals upp helt okej. Men Färjestad, stora favoriter inför det här mötet.
håller pall för favorittrycket. Man vinner med 3-1, 5-2 och sist här då 4-1. Ja, Flacken, om du ska ta och lyfta några saker som gör att Färjestad står som segrare i den här semifinalserien, vad är det då? Ja, nummer ett, McSavid i Färjestads mål. Han, även om han inte fick så mycket skott här nu i sista perioden, så spelade han riktigt bra, vilket jag tror också var lite, la lite grunden till att Björklöven, de försökte men blev lite, ja, det blev som det gick troll i alltihopa, och det tror jag inte gav dem något självförtroende direkt. Sen är jag fortfarande där på att Björklövens backspel var sisådär. Ante kom ibland, tyckte jag, alldeles för lätt in. Och sen det tredje, det är att Färjestad är Färjestad. De har ett lag som har spelat tillsammans nu, känner varandra, och det såg man. Vissa stunder tyckte jag att Färjestad spelade mycket mer avslappnat, och det kändes som att det flöt på mycket bättre än vad det gjorde för Björklöven. Ja, det ska ju sägas det också. Det är ju betydligt mycket mer rutin och framförallt en stor vana från den här typen av matcher med den här, där det är så pass mycket på spel som Färjestadspelarna har i bagaget. Och det är ju så att vi ser då alltså ett lag som har inlett svagt i ESL Pro mot då ett ESL Elite lag. Visst, Färjestad har haft en tung start där, men det är klart att det är skillnad på Elite och Pro. Och det är ju faktiskt så att de alla ledande spelare i Färjestad gör det väldigt bra. Man har ju tydliga roller i laget. Antonio Mannen och Zovi levererar väldigt bra offensivt, och där fick vi se det där väldigt snygga målet från Ante. Och sen så vill jag passa på att lyfta Edholmen som var väldigt, väldigt bra defensivt. Ja, och för att lyfta några spelare i Björklöven så skulle jag säga Pappen förstås. Även, inte bara för att han gjorde mycket mål, eller han gjorde flest mål i sitt lag, men så tyckte jag att han var en framspelare, han spelade väldigt bra. Och Jansu i backlinjen tyckte jag ibland briljerade och hade ju chanser till och med att göra mål. Så att det fanns några guldklimpar i Björklöven, men det räckte inte riktigt till. Vi ska ta och runda av härifrån. Ni får se till och hålla ögonen öppna på sociala medier. Men enligt de uppgifterna jag har fått i chatten här så kommer då alltså Leksand mot Örebro i den andra semifinalen spelas på måndag. Osäker vad det gäller kring sändning, om det blir så i den matchen. Jag, Adam Estor Eriksson och Peter Flacken Novara tackar så mycket för oss, och jag får önska er en fortsatt trevlig kväll. Och sen också, glöm inte bort att kolla FCL, det är en mot en imorgon fredag ifrån Tammerfors Tampere, och sen så är det då final i 6 mot 6 Nordic Stars mot NHL 19 All Stars med ett gäng Frölunda-spelare bland annat. På återseende. Yes, tack så mycket.